Aldri i hele skjelettet tulle på meg. Du plockar bort den där. Nu är det en annan låt i skällan. Jag ska ta tillbaka varenda ord som du tvingar mig att säga. Och jag tänker gifta mig och du ska inte hindra mig. Kom inte ett steg närmare för jag skär huvudet på dig. Du är inte klok. Du är precis som henne där, mossan din, tok-Elsa kallar de henne för. Hon rompar omkring i våra nattsärken på gatorna, på mitt i nätterna, gatorna rätt upp och ner. Det kommer du också att göra, men det släpper jag se. För då har jag gift mig och flyttat härifrån och du ska inte hindra mig. Nu går jag och lägger mig och jag tar svedet med mig i skåpen ifall du skulle hitta på några dumheter. Ja, gå och lägg dig. Jag har sagt vad du vill säga. Får bestämma själv. Hädanefter blir det här en sak mellan dig och ditt samvete. Ditt garningebär.